thumbnails är mycket viktigare än vad man kanske tror. Inte bara på YouTube men på sociala medier i huvudtaget. Men jag tycker också att det spelar roll hur det ser ut i din kurs när man ser videon. Ser man en liksom snygg representativ bild från videon eller ser man någon som bara... Så att vi ser generellt inte så snygga ut mitt i en mening. Och därför så brukar vi ha thumbnails. Thumbnails kan också väldigt snabbt sammanfatta vad videon handlar om, väcka intresse och idag ska vi göra en med hjälp av Canva Pro. Och anledningen till att vi använder Canva Pro här, eller att vi behöver Pro, är för att vi vill kunna ta bort bakgrundsfunktionen som man får när man betalar. Det finns naturligtvis andra verktyg du kan använda för att ta bort bakgrunden som är gratis och sen kan du använda Canva för resten eller bara göra ett annat program. Men vi kommer använda Canva Pro idag. Men först så ska vi gå till Premiere Pro. I Premiere Pro så kommer vi gå till videon som jag då ska göra en thumbnail till. Och så vill vi gå igenom var någonstans i den här videon jag har börjat fåna mig för thumbnails. Har jag inte varit duktig och planerat thumbnailsen i förväg så blir det väldigt jobbigt. Men som ni ser här så har jag suttit och liksom posat framför kameran. Och det gör jag för att kunna sen då plocka ut en bild härifrån. Så jag väljer min mapp, jag kanske vill döpa den. Jag brukar bara få heta så här thumb 1, 2, 3 och så vidare. Bara som PNG. Jag behöver inte importera in i projektet utan jag bara vill ha den där. Så kan vi då gå vidare här så vi kan hitta några fler alternativ. Där vill vi ha. Och generellt så ska man gärna ha ett leende, har jag fått lära mig. För att det attraherar fler tittare. Nu har vi då våra 4 thumbnails. Så, när vi då känner att vi är nöjda så har vi då laddat upp de här filerna. Så de ligger här under våra uppladdningar i Canva. Sen så väljer vi en eller flera av de här. Så går vi till redigera bild, bakgrundsborttagning. Och jag skulle säga att den är inte 100% perfekt. Vill du ha det perfekt så gör du det i Photoshop. Men du kan ändå gå in här och liksom städa upp lite eller vad man ska säga. Så att man kan ta bort till exempel den här stolen som ville komma med här. Och här får man väl vara så noga som man känner att man behöver vara. Jag är nog generellt sett, skulle jag säga, slarvig. Så jag kommer då nöja mig sådär. Så är vi klar. Så kan jag då välja hur stor jag vill vara här i min thumbnail. Så. Sen kanske jag då jag kan också lägga den lite utanför så här. Då blir den liksom automatiskt beskuren ur bild. Och döljer också den här konstiga flare-grejen som jag fick från lampan. Sen kan jag gå in och välja mina varumärkesfärger för att välja en bra bakgrund. Sen har jag ju mina typsnitt. Och det här är också så här, beroende på om du har Pro eller inte så kan du kanske inte lägga till lika många typsnitt eller lika många färger och så vidare. Men eftersom jag har Pro nu så kan jag göra alla de här grejerna. Klippa film i Canva handlar den här videon om, så då vill jag kanske ha det. Då går vi till element här, så finns det faktiskt ett antal Canva-loggor. Så jag kanske till och med tar bort där, så gör jag istället ett stort mellanrum. Och så tar vi vitten då tror jag. Så kan vi se om vi kan få in det här lite snyggt. Så kanske. Sen om jag vill då, så kan jag dubbelkolla att den här är centrerad. Och sen kan vi välja någonting annat då. Jag tycker edit video här så vi får upp. Då vill vi ha någon bra symbol liksom. Vi skulle ju bara kunna ta en sån här. Jag känner inte riktigt att det är rätt look.
där däremot känns mycket mer som min stil. Så, det finns inte jättemycket jag kan göra här med färgerna. Så den är liksom låst så här. Kanske vill vrida den lite och lägga den lite mer mitt i. Så kanske jag vill dra in mig själv här lite mer. Och så här kan jag ju liksom kanske vara nöjd. Eller så vill jag lägga på någonting mer. Jag tror att det här är ganska lagom. Så, jag gjorde ju 2 filmer om Canva, så då vill jag göra en till. Så, nu laddar vi då ner de här som PNG. Eftersom jag laddar ner mer än en nu så kommer den komma ner zippad. Då kan vi gå tillbaka hit och så kan vi då välja videon. Vi vill ha en thumbnail till. Här laddar vi upp thumbnails. Så. Den största grejen här egentligen är inte hur man gör i Canva, utan det är att i samband med att du spelar in så att du får en representativ bild av hur du såg ut vid det tillfället, antingen ta foton, det kan du göra med din mobil eller någonting, eller att göra som jag då, spela in en kort snutt där jag bara som jag sen kan plocka från och välja, så jag har lite bilder att använda där. Sen kan jag återanvända de här thumbnail-bilderna i andra sammanhang också. Och det här är det lättaste sättet tycker jag att göra det. Jag tycker att det här är lättare än att också fota med mobilen eller med en kamera. Men du gör naturligtvis som du vill. Du kan också välja att bara vid ett tillfälle ta många bilder på dig när du gör olika poser och grejer. Och sen använda dem och inte hålla på så här och försöka ha en liksom korresponderande bild. Men det är upp till dig. Hur gör du dina thumbnails? Vad gör du dina thumbnails? Och vad tänker du på i dina thumbnails? All right. Berätta i kommentarerna. Jag vill veta. Och så ses vi snart igen. Kom ihåg att prenumerera, tryck gilla och ha en bra dag.